Electronics play an increasingly important role in modern boating. In this episode, we'll meet Kalle and learn more about digital switching systems, lithium power solutions, and heating and cooling technologies. So what exactly is a digital switching system, and what does it do? Det kan du styra vad som helst i princip i båten digitalt. Alla traditionella strömbrytare faller bort att du använder istället digital switching och kan styra allting. Från plotters, delar kan du styra via telefon också och annars bara tryckknappar som du kan använda liksom som fysiskt med att de finns fast installerade. De här olika systemen som är de vanligaste kanske så är just C-Zone som är Navicos, Empirbus som är Garmins och sen Raymarine har sin Yachtsense. Äldre system före C-Zone som fanns Masterbus, där var liksom första steget i digital switching men att det hade eget nätverk så det var inte möjligt att få styrt via plotters eller dylikt utan det hade sitt egna nätverk. Men att sen C-Zone så är liksom följande version av det så att du får det med på NMA-nätverk och kan styra via plotter. Här i den här till exempel så är det inte C-Zone utan här är istället ett Garmins system som är Empirbus. Det är ett svenskt system som Garmin har köpt upp och det är lite motsvarande att här har vi alla olika grejer som vi kan styra via plotterna. Tänder lite arbetsljus, undervattensbelysning. Allt styrs digitalt bara via NMA-nätverk. What about AC/DC control and energy monitoring? AC och DC-styrning, alltså det är då att du kan styra både landströmmar och olika saker som är då kopplade bakom AC, 230, varmvattenberedare, värmor, luftkonditioneringar. Helt vad man nu har beroende då på storleken av båten, att vad har du för 230 volts grejer så sånt får man då med styrt via både C-Zone och det är Empirbus. Victrons Serbo GX, det är en övervakningsmodul som du kan ansluta till wifi-nätverk som du redan har i båten och den vägen så kan du övervaka upp till 4 tankgivare så där direkt i enheten och temperaturer, akkurna, laddare, landströmmar, styra inverter av eller på, laddare av eller på. Att du har övervakning och små styrningsmöjligheter liksom. Antingen via internet, via Victrons hemsida eller via app i telefonen. Victron kan du integrera med olika plotters så som vi har det här i den här Raymarines så har vi appar så har vi Victrons egna. Där får du allting styrt via den och kan styra. Här har vi den nu på charger only. Ingen inverter på. Hur många amperer det får ta via landströmmen. Om det är lite begränsat så kan man dra ner på det och finns det att använda allt vad man kan så är det bara att slå in och så begränsar den vad den använder och hjälper till med invertern efter det. Mastervolt så är då lite liknande som Victron. Det är en tillverkare på olika landströmsgrejer och laddare, akkun. Kör man på C-Zone-system så då är det ju direkt konfigurerbart med Mastervolt. Så då är det ju nog Mastervolts laddare och shuntar att mäta akkun med så det är det som gäller då. So how do you approach it if something goes wrong with these systems? P-sökning på sådana här system så det är nog alltid datan fast att börja se att vad hittar vi för moduler och vilka moduler har vi tappat bort om det har hänt något sånt. Kan vara något fel i konfigurationerna efter några uppdateringar eller sånt så kan det tappa bort lite. I samband med uppdateringar av plotters och sånt så det lönar sig att kolla alltid att allting faktiskt fungerar efter det före man ger sig ut. I samband med vinterförvaring och sånt så då kan man uppdatera om det är sådana uppdateringar att man får mera funktioner. Det kan vara nya synkroniseringar tillsammans med motorerna så därifrån kan du få några nya datan och några nya styrmöjligheter och sånt. Så då går vi igenom och kollar att allting garanterat fungerar efter uppdateringen. What kind of heating and cooling solutions do you offer your customers? Vi har Webbastos-kurser gådda så vi är auktoriserad installatör av Webbastos värmare och luftkonditioneringar. Då finns tillverkarens garanti i kraft. VX, så det är Webbastos nyaste luftkonditioneringssystem och där så kan du integrera då en vattenvärmare med så att du använder samma vattencirkulation i båten till både värma och kylning. Så du slipper mycket extra rör i båten att du har bara fläktar per hytt och utrymme som du vill värma eller kyla och där cirkulerar sen samma vatten beroende på om det är kallt eller varmt ute så värmer man eller kyler. Du kan koppla på värme på distans och justera vilka grader du vill ha i båten och hur länge vill du att värmen ska gå maximi. Allt sånt kan du ställa in via telefonen då om du har Webbastos system. Elmotorn förbrukar så mycket i startläge att du blir utan landströmmen om du inte har softstart. Men att med softstart så drar du ner på landströmmarna och startar upp den så det sakta. Så då räcker det till. What about electricity when shore power isn't available? Will there still be enough power for everything you need? Om man bara har mindre system och mindre liksom 230 volts apparater så större litiumbank och inverter så klarar man sig nog ganska länge på.
Det finns många olika sorters litiumackon i dagens läge. De som har inbyggda skydd liksom för överladdning, överspänning och övertemperatur. Det finns de som ska ha externa, men att där är nog det viktigaste att tänka på det att du har alla skydd i skick, att det stoppar förbrukningen om mackon börjar vara för varm och det stoppar laddningen när den är full, för att annars kan det gå illa med en litiumack. Om man vill ha något luftkonditionering eller dylikt så då är det nog generator som gäller. Det är Whisper Power och Fisher Panda. Servar gör vi nog dem allihopa som kommer hit, men att det är nog liksom såna kanske som vi jobbar mest med.